Skapade Mr. Big en man av damm, och han gav honom namnet A. Sen skapade han en kvinna av ett revbensspjäll, och han gav henne namnet B. Tillsammans fick de uppdraget att spruta ut barn över jorden. Ja, så löd orden. Mannen skulle skövla mark, känna sig stark, bygga ark. Kvinnan skulle föda barn med mycket stor möda.